Jag befinner mig i Parque de las Naciones, Europaparken. Och jag ska visa er en lägenhet med ett sovrum, ett badrum. Och den ligger precis här bakom. Nu är vi uppe i lägenheten. Och här har vi då först hallen. Och precis intill så har vi badrummet. Sen vidare in så har vi köket som ligger alldeles intill vardagsrummet. Och så in till vardagsrummet har vi sovrummet. Och till bostaden så hör även en balkong. Om du är intresserad av den här lägenheten så tycker jag att du ska höra av dig till mig. Välkommen hem!